Alltså, Viggen togs i tjänst 1971. Och efter några år insåg man att robot 05 var ju helt kass. Den krävde ju att man höll på att fokusera på en massa andra saker när man var mitt över målområdet och skulle fokusera på sin överlevnad liksom. Skulle man sitta där och hålla på och spana efter ett litet spårljus som man skulle styra mot någon punkt i skogen som var lite diffus. Så, och Saab insåg ju att ja, men jo, men det här var ju liksom, robot 05 var ju billiga lösningen. Så vill man ju sälja in den dyra lösningen i form av en robot 05 med en tv-målsökare i nosen. Men det där tyckte flygvapnet var alldeles för dyrt, för det fanns ju redan en robot som passade in på den beskrivningen. Så redan 1975 beställde man Maverick från USA, som då blev robot 75. Och robot 75 är en något mindre robot än robot 05. Stridsladdningen är ju något mindre. Och men den har då en elektrooptisk målsökare. I flygvapnet har man i basic två versioner, robot 75 och robot 75T. Och robot 75T är då en tyngre robot med större stridsladdning. Men i övrigt är de ungefär lika. Och till skillnad från robot 05 så kan vi faktiskt ta fyra robotar och robot 75, vilket gör Viggen till hyfsad bra tankplinker även i DCS-världen så att säga. Även jämfört med F-16 och F-18, för de kan inte ta så många, så där jättemånga fler Mavericks. Om ens någon mer faktiskt. De tar väl bara enkellavetter va, Hornet? Det beror då lite vilken du menar. Alltså Maverick. I nuvarande stund så bär inte DCS F-16 några Mavericks. Pylonerna är väl reserverade för bränsle. Och bär fyra stycken. Ja, men då får de fyra. De får lika många i alla fall. Ja, precis. Ja, det är fyra. Det här är de reglagen vi kommer behöva. Skedesväljaren som vanligt. På styrspaken till radarn kommer vi behöva, dels kommer vi behöva spaken, själva spaken. Sen kommer vi behöva mode-switchen, A0, A1, A2. Sen kommer vi behöva avtryckaren, T0, T1 och TV. Ni vet de som man tar radarfix och sånt där med. Så kommer vi använda en liten display som heter EP13. Och vi kommer använda jaktattackväljaren. Och den ska ju då stå på robot 75. Jämfört med bilden här så har ju den på den uppdaterade attackviggen har ju fått till en liten flärp som det står RB75 på här uppe. Och anfallsprofilen är man dyker ner mot målet, hittar det i tv-sökaren, låser på målet, skjuter och så flyger. Och vapnet är då fire and forget, så när man har skjutit roboten så kan man direkt göra undan manövrar. Och anfallet ser ut så här att man väljer jaktattackväljaren ska stå på RB75. Vi kan stå på skede ANF. Går att skjuta skede NAV också, men då får vi ingen bild, tv-bild och ingen siktesbild förrän vi osäkrar. Ställer man det på ANF och har jaktattackväljaren på robot 75, då tänds våran bildskärm. Och vi får ett sikte som ser ut så här. Och här har vi målutpekningssymbolen då, som visar var målet är någonstans. Och den här riktpunkten är på samma ställe som siktet i målsökaren. När målsökaren är så att säga låst. Så vi kan alltså rikta in flygplanet mot målet med riktmärket i S-sit. Sen tittar vi i vår display och hittar målet. Och då kan vi använda radarknapparna A0 till A2 för att hitta antingen
svart-vitt eller vitt-svart. Så att man kan använda det för att få bästa kontrast. För att se liksom, var man får bästa kontrast. I och med att tv-sökaren är kontrastsökare så vill man ju ha en bra kontrast mellan målet och bakgrunden. Och ska vi se. Då är det så här att A0 ska vara svart på vitt. Det vill säga målet är svart på en ljusare bakgrund då. Och A1 ska vara vitt på svart. Och A2, då ska den välja det som är bäst, liksom autokontrast. Nu funkar inte det här i DCS. För i DCS verkar det som att A0 och A1 är båda två svart på vitt. Så A2 är vitt på svart. Tyvärr. Så det här är svart på vitt och det här är vitt på svart. Exempel på det. Så vi flyger in mot målet, hittar målet, placerar det någonstans här, börjar titta på skärmen medan vi håller flygplanet i samma riktning. När vi är i det här läget då, så vi ser målet, då går vi över till A1 på vår mode switch. Och då låser vi upp sökaren, så då kan vi styra. T1 kan det vara. Ja, T1 menar jag. Helt rätt. T1 för att lösgöra robotens målsökare. Vi placerar, styr hårkorset med vår radarspak eller TDC motsvarande. När hårkorset är på målet eller väldigt nära, då kan vi trycka in TV och då kommer krysset fastna på målet förhoppningsvis då. Och då kan vi avfyra. Och så fort vi har avfyrat så kan vi gira därifrån. Om den här... Ja. Det här med siktesväljaren på svartvitt och vitsvart och så vidare. Jag har faktiskt märkt att det bästa är nästan att bara sänka brightness och kontrasten en aning. Från grunden så att säga, för att få bäst sikt genom siktet. Mm. Och det ser jag hade väl med det här också. Det här kan vara bra att gå in och se till att man har mappat upp sen innan vi flyger. För det här misstänker jag att ni har mappat upp redan. Det här är ju... Det är vanligt. Men de här måste... Kan ni gå in och kolla att ni mappar upp. För de här är inte uppmappade by default. Och det finns kontrast också. Men just brightness är viktigt när... Om det är, inte är dagsljus utan om det är lite skymning eller mörkt. Sådär, då så, för att kunna se så måste man köra ner brightness. Och inte nog med det... Då blir det en sån här massa moiré-effekter, så att för att kunna se någonting så måste man verkligen ha ögat upp emot själva skärmen. Så det är inte så jättesnyggt gjort just nu. Och sen om skärmen börjar blinka, då är det markkollisionsvarning. Då ska man göra en upptagning med minst 4G. Så det kan ju vara... läge. Om den börjar blinka, sitt inte undra vad fan som händer, utan gör en upptagning och gå om. Och gäller det att avfyra någon robot dock. Va? Precis när man har skjutit roboten så blinkar skärmen till. Ja, så att den ser roboten framför sig. Ja, precis. Men om det inte är för att man har avfyrat så får man se till att göra en manöver, för då är man för nära marken. Det är den här radarlåsningen i den här bilden här representerar. Det är att man har den här fenan uppe. Då innebär det att då börjar radarn mäta avståndet till marken. Och det har bara med markkollisionsvarning att göra. Det har ingenting med vapenverkan eller sådär. Men som du säger, när man har skjutit så blinkar sökaren. Och sen så när den går över till nästa robot. Så... när man kör det här skarpt, om man är snabb då, så kan man ju skjuta en robot. Sen gå över till nästa och så skjuta nästa robot. Ja, vi går igenom den här biten också. Du menar när man har skjutit en robot? Nej. För går man på takt och ut så visar den ju vilken robot som är vald. Ja. Det kan man ju byta manuellt också.
Ja, det kan man göra med knappen robotframstegning. Ja, det heter den. Jag tänkte, jag ser inte riktigt poängen med att använda det, för vi har ju aldrig något problem med att robotar går sönder och sådär i det här spelet. Riktigt. Men ändå en kul grej att veta. Jajamän, jo då, det går. Kan ju vara så att man har olika robotar förstås laddade, men jag vet inte fan om det är, om Viggen bryr sig om det. Gjorde T0 någonting? Ja. För när du har skjutit roboten så kommer kommer den byta till nästa robot. Och då kommer den vara också inriktad på samma mål. Så då, och har du då gjort undanmanövrar och så kanske den inte överhuvudtaget kan se någonting. För att få den att, för att binda sökaren igen och få den att titta på samma håll som punkten, då ska du trycka på T0 för att resetta roboten. Och det är samma sak om du har hållit på och styrt med roboten och försökt hitta ett mål men sen så tappat bort det eller sådär. T0, då cagear du sökaren och sökaren går tittar rakt fram igen. Så T0 är liksom reset, caged sökare. T1, då frigör du sökaren för att kunna välja mål. Och så TV, det är lås. Och man kan faktiskt gå direkt från T0 till TV också. Om det är så att man har riktat in att korset ligger väldigt nära, i det här fallet till exempel, då skulle jag trycka TV så skulle den automatiskt hoppa till det här målet förmodligen. Jag styr väldigt sällan sökaren manuellt med radarspaken med T1, utan jag går nästan alltid på TV direkt. Men som sagt, med T1 så frigör man sökaren och så kan styra den och träffa. Och sen är det så här också att i verkligheten så kan man styra sökaren 30 grader åt varje håll, men du kan bara skjuta den om den är inom 15 grader från skjuta roboten om den är sökaren inom 15 grader från så att säga rakt framlinjen. Har inte märkt att det här har någon effekt i DCS dock, så därför har jag inte liksom tagit med det. Vi har samma övningsbana som tidigare. Vi startar och startar bana 07, går upp mot B1. Går mot M2 där det finns de här stridsvagnarna, förhoppningsvis laddare då. Stridsvagnar och lastbilar och lite BMP. Det finns plenty of targets to go around. Vi har ju 4 robotar. Så vi skjuter 1, kanske 2 robotar på väg in. Sen går vi mot B3 så att säga och så kör vi varvet runt igen. Och när vi har slut på robotar sen så finns det en vägsträcka vid B4. Den är utmärkt med såna här flygrace-pyloner vid de två så att säga vid början och slutet. Och vi landar, går in från sydväst och landar. Så vi landar utifrån och in, inte från land och ut så. Och när man har lyckats landa så följer man vägen framåt och så kan man stanna, börjar vi fylla på, det står några flygplan parkerade i skogen, kan köra förbi dem och så stanna. Nav och iväg. Och som jag sa då så går det ju att skjuta robotar i navläge, men då får man inte fram varken sikte eller TV-bild förrän man är osäkrat. Det kallas för att anfalla i mod 2. Till skillnad från mod 1 som är då när man anfaller i skede ANF. Kör på väg mot brytpunkt 1, zonet. Kör du gå mot brytpunkt 2. Repetera söket.
Hur är de placerade? Aha, jag kan kolla på F10. De är lite slumpmässigt placerade där ute på östra sidan om flygbasen. Ja, ser dem. Tack. Passerar dig, Skipper, lite snabbt där, såg jag. Ja, jag såg det. Kom ifatt med dem. Ja, det säger att du har riflat söket. Fast det är inte då den svenska motsvarigheten att räffla. Precis. Som i räffle. Bonuspoäng till den som kan säga till vilken stad Räffle är. Fuck it. Så. Ja, du får inte svara, Erik. Ja, jag bara... har vi dig. Rifle. Rifle. Oh, I'm out of here. Amerikaniseringen av samhället fortsätter ju bara. Dessa människor som säger rifle när de ska säga räffle. Vägen går mot målpunkt. Tror du ungefär halvvägs där, 25 kilometer kvar. Jag tror att båda mina på samma. Jag tror du fick två olika. Vad säger scores? Ja, det var två. Jag såg två olika bränder i alla fall. Det såg bara ut som att en sprängde när du kom fram. Det var det som hände. Jo, men de är inte så snabba de här robotarna när man väl har bränt sina motorer så att säga. Så det är väldigt lätt hänt att man kör om de här robotarna. Så vad är det någon fan? Ja, precis. Fast RB'n är ju snabbare, så där krävdes det i alla fall zon 3 och lite dykning. Ja, exakt. Shooter tar upptagning 15 km bort. Nu borde det inte vara någon konst att se målen i alla fall, för nu har vi pekat ut dem. Finns det några bränder där, ja? Räffle! Räffle! Kör du på väg bort? Att jag träffar två. Det är två olika grupper jag träffar. Du träffar samma fast i två olika grupper. Shuru går mot B3. Shuru går in. Försök hålla dig på vägen där och bara... Ja, det blir svingigt även utan bromsarna kan jag säga. Jag tyckte jag såg skyltar... En polis som håller koll på din hastighet. Fartkontroll. Får gärna ge mig vektorer snart. Eller när det är ledigt. Du får skynda dig av banan där, Skippy, för skjuter ja. På vägen redan. Se till om du vill att jag ska avbryta, men då vill jag höra det nu. Nej, det är lugnt. Okej, om du säger det så. Nej, det gick inte. Jag får
flygat 3 gånger, men glömt att jag har parsutag. Jag bara, kan jag lyfta och försöka landa igen? Ja, gör du det? Vi har ju 2 kvar här. Milson är tydligen på väg in nu. Cold Viking, du kan ju vända och komma tillbaks här. Jag är ju uppfattat. Jag tänker stå här och ha en bra vy på resten, så kan mitt plan stå där och vara varnande exempel. Jag lämnar mina vapen här då. Ja, det är dumt att landa med för mycket last. Hjälp. Bråttom ner allihopa. Wow! Landa. Du dödade min pilot! Och blockerade banan! Men hur gick det till? Jag...